Tjenare och välkomna till en helt ny video. I dagens video så det blir ingen superlång video direkt. Så jag har börjat spela Fortnite nu igen. Det vet ni säkert om ni kollat på min förra video. Och det jag tror ni, jag hoppas att ni gillar det. Jag spelar FIFA och Fortnite. Ja. Och det är inte ofta jag spelar två spel, det är det inte. Men då är det så att jag saknar vara live. Det hoppas jag att ni saknar när jag är live. Det är fett kul. Så jag har ett nytt konto som heter Svante Live. Så vi kommer ha 24 timmar stream där i vinter tror jag också. Och vi kommer streama eventet där till exempel. Och ja, och vi kommer sitta och... Vi kommer bara good vibes. Så ja, like och prenumerera. På det kontot finns länk i beskrivningen till liven som jag kommer gå live just nu med Fortnite. Så let's go. Kom in på streamen. Let's go.